Det är bara att ta upp din telefon och ringa om du behöver haffla music på din festival. Precis som vår sparken i Värnamo på Scandic Hotel har gjort. De ringde upp oss och sa, vi behöver haffla music. Det var det exakt det de sa, haffla music. Så vi är där för att ge dem det. Vi är inte ensamma på det här eventet för att uppträda. Vi har Zacke också som ska köra. 331 Värnamo och UMF presenterar. Och det kostar 120 spänn, det är inte hela världen. 120 spänn och du kommer få en oförglömlig kväll. Tyvärr så du som är lite för gammal för att få inte komma dit för 93 och uppåt. Så hur gammal är man när man är 93? Får man 16 eller 17? 15. Det återstår att se. Är det 15? Kanske, 15, 16. Ja, ni kan ju luska ut det så länge så ses vi på lördag.